De senaste åren har jag träffat NHL-stjärnorna i deras svenska sommarparadis. Nu ska vi se hur de har det på andra sidan. Du kan inte bara gå i sådär. Åh nej. Hur deras vardag ser ut som proffs. I världens bästa hockeyliga. Första gången jag träffade Rasmus Dahlin, då var han en ung och lovande talang. Vi följde honom en dag i Göteborg innan draften. Jag minns hur vi var med honom på skolan och han fick skjuts av en lagkamrat i träningen. Han var höjd till skyarna och förväntningarna på honom var enorma. Skulle han gå hela vägen och bli den där superstjärnan? Eller skulle han inte ha det som krävdes? Nu, många år senare, har vi svaren på de här frågorna. Han hade allt och lite till. Och man kan ju minst sagt säga att hans liv ser annorlunda ut nu. Då var han student, satt och pluggade och bodde lite i lägenhet utanför Göteborg. Nu är han storstjärna i NHL och precis slut in i det där huset. Tjena! Är det bra? Ja, själv då? Det är bra. Det är dåligt skottat. Jävlar. Vilken ljusröst du hade. Vad är det här för någonting? Det var ett annat namn på. Hej! Hej! Jimmy. Karo. Du pratar svenska eller? Ja. Stelt att prata engelska med någon som inte... Men du har precis flyttat in här eller? Ja, precis flyttat in faktiskt inför den här säsongen. Hur stort är det? Det är en 8000 square feet. Det är väl delat på 10 eller vad är det? Till kvadratmeter. För 800 kvadrat? Ja, jag tror det. 800 kvadrat? Ja. Men 800 kvadrat, fan vi får skynda oss då. Vart börjar vi? Vad är det här? Ja. Är Det här kan du se, vi har ju precis flyttat in så vi har inte ens fått stolar liksom. Men kör ni i jägarvilan då? Ja, det är ju, det är väl självklart eller? Otroligt, men det är jobbigt att byta glödlampor överallt här. Vem gör det liksom? Ja, inte jag. Farsan kommer väl hit i Faderstrup snart, så han får väl lösa det. 4 meter lång. Vilken jävla julgran. Ja. Har du klätt den? Eller har ni klätt den själva? Ja, vi klädde den faktiskt. Det behövdes också steg på den. Vart träffades ni då? Vi träffades i högstadiet. Fan, du har varit här för länge nu. Ja, exakt. Högstadiet. Men blev inte tillsammans då. Vi kände varandra. Hur länge var vi polare? Jag ställer mig här borta så du hörs. Nej, men vi var bästa vänner i 3 år innan vi började dejta. Jaha. Så vi har känt varandra så vi var 15 år. Det är lite som Irma och Mika. Okej. De stod ju och smyghånglade på skolgården i typ gymnasiet eller någonting. Ja, det var så. Sen tog det några år, sen så... Okej, men du bor här borta nu? Mm. Kul. Stort kök, lagar du mycket mat? Karo lagar jäkligt mycket faktiskt. Alltså den här bardisken är enorm, jag har aldrig sett en större skiva. Den är helt otrolig. Va? Vad lagar du för mat då? Vad vill han ha för mat? Om han får välja så är det ju kyckling curry. Det är jag för. Det är sant faktiskt. Där inne är ju alltså, vad heter det? Vardagsrummet liksom. Ja. Vad är det där? En liten björn? Ja, det är björnar överallt här. Det är björnar överallt här. Här är baksidan. Ja, det här är väl egentligen själva varför jag var så jäkla intresserad av det här huset. Är det en pool där eller? Ja, pool. Och vattenrutschkanan där borta gillar man ju. Satan vad coolt. Har du åkt den? Nej, jag har faktiskt inte gjort det. Ja just det, du har flyttat in precis. Ja. Är det en bastu? Ja, min favorit. Och du har basketplan där borta? Ja. Vi kan ju gå upp och... Så alla rum är ju egentligen inte inredda så inget kul att se, men... Ja, det finns ju inte så jävla mycket. Det är rätt tråkigt där uppe faktiskt. Men det måste ju ta flera år att inreda det här. Ja, jag vet inte vart man ska börja. Är det ert sovrum eller? Ja. Det är ganska stort. Ja, vi har liksom beställt en säng. Ja, den kommer i april. Va? Så där hade vi ett gästrum där och sen har vi ett gästrum här. Oj, här var fint. Alla rum ska ha en toa och en garderob liksom. Det är så det är i USA. Hur många sovrum är det då? Som har toa? 7 sovrum. Okej, men det är liksom 7 ett sovrum till er och 6 gästrum.
Ja. Fast vi gjorde ju ett eget gästrum. Ja, till Benny, ja. Benny är ju Zach Benson. Ja, han bor också här. Han är nere i källaren, han gömmer sig. Ja, vi ska coolt. Men du, det här, jag gillar det här, ja. Ja. Jag vet inte varför, men det är lite härligt. Verkligen, öppet och gött. Så kan man ju kasta bollar, man kan ju leka med det. Bygga en rutschkana ner till köket om man är hungrig och sånt. Har du beställt det? Kommer i april. Ja, exakt. Sista sovrummet här uppe. Det är ju samma grejer egentligen. Alla rum ser likadana ut, men det är ju extremt många rum. Ja. Man går ju typ vilse. Alltså, var det här vi gick upp? Nej, vi gick ju upp där bak. Jag hade redan gått vilse. Nej, men första gången vi träffades, det var helt sjukt. Jag kom på det häromdagen. Då gjorde vi den här världens bästa galler. Jag kommer faktiskt ihåg det. Jag är tillbaka ibland på nu att så här, fan, det blev ändå så bra som alla trodde. När du väl är i den sitsen så är det ju så här, fan, nu har jag så mycket press på mig, nu måste jag göra någonting bra där. Och att ändå tagit mig dit jag är idag är ju stolt över, 100%. Allting handlar ju om att jag vill bli bäst, och det gör det ju fortfarande. Så att min press är ju egentligen högre på mig själv, att jag är inte nöjd om jag är nummer 2 liksom. Det var ju extremt mycket snack om mentalitet och det när den skiten, ja, jag får faktiskt kalla det skiten med all press och all media och sådär. Men jag hade mycket samtal och sådär med psykologer med att vilken mentalitet jag skulle ha mot den här pressen, och det var ju att är jag rädd för att misslyckas, då kommer jag misslyckas. Vill jag vinna och se den biten hellre än att misslyckas, då kommer det gå bra liksom. Vilken press var värst? Att vara en ung, lovande talang eller att vara en jävligt bra betald NHL-spelare? Ung talang. Alltså du vet ju ingenting, du är ju ett barn i princip. Var 17 och alltså det var ju någonting i tidningen varenda dag liksom. Det känns ändå som att du tittar tillbaka på den här pressen. Alltså, det är ändå någonting som du tyckte var jobbigt. Ja, absolut, alltså draftåret var ju, alltså det de 17-18-åringar går igenom under det året är ju extremt krävande liksom. Men kan man göra det på ett annat sätt, tänker du, när du har lite mer facit i hand? Alltså för att, eller är det så det måste vara kanske? Ja, alltså det är ju en del av det och du lär dig extremt mycket på det, så att det är väl bra att gå igenom, men de som håller på att skriva skit ska veta att det är 18-åriga grabbar som bara vill spela hockey som går igenom det liksom. Men det är ju såklart, det är en del av det, 100%. Ja, men källaren är ju själva det roliga att visa, tror jag. Jävlar! Men du, den här blåa lampan gillar jag. Riktigt så nattklubbsfeeling. Ja, exakt. Det där är den tröjan jag fick på presskonferensen när jag fick nummer 26. Och det där är ju den tröjan jag hade på draften, ja. Vad har du här då? Det har tillkommit en klubba i samlingen faktiskt. Det här är ju... Du samlar på... Ja. Igår så fick jag Malkins klubba. Jaha. Vilket jag är riktigt glad och stolt över. Hur går det till liksom? Du frågar, eller antingen frågar de om din eller så frågar jag om deras, och så byter man klubba liksom. Jag tycker det är en riktigt häftig grej att efter sin karriär ha grymma klubbar liksom. Ja, det är skitroligt. Kane. Du passar på nu de som är på att lägga av snart. Ja, absolut. De tycker jag säkert det är skitjobbet, men... Men du, är det här ni hänger mest eller? Ja, det ska jag säga. Här är det ju en NHL-match varje kväll minst. Mycket recovery här nere. Heltäckningsmatta så man kan ligga och stretcha. Börjar bli gammal? Ja. Det tar typ 35 sekunder att ta sig upp i stolen nu liksom. Gå in och kolla där bakom. Lurar du mig nu eller? Nej, det står en människa där bakom. Skrämmer skit nu. Men jag lyser lite här. Ja, liksom en jävla... Kolla här! Det här man styr liksom hela superhuset ifrån. Ja, exakt. Är du teknisk eller? Nej, jag har ingen aning om det där. Det känns jävligt så här, lite gammeldags så här, ensam hemma, James Bond typ. Ja, exakt. Man går in och knappar lite här. Här är helt sjukt. Vad gör allt? Det är, jag har ett system som
Jag vet fan alltså. TV, musik, wifi. Ja, då är det bara 800 kablar kvar. Vad sjukt. Men du kan ju inte fixa allt det här själv. Jag kan ingenting med det här. Jaha, vad gör ni om dagarna då? Ja, du kan ju säga. Vad gör vi ens? Vi bastar. Okay. Eller du bastar ju mest faktiskt. Ja, en gång per dag bastar jag. En gång per dag? Kallbad, ja. Mycket hockey på TV. Jag tror väntar spela mycket hockey. Ja, spela hockey. Nej, jag vet inte. Alltså han har ju flyttat in med oss. Ja. Så nu gör vi allt tillsammans liksom. Och han är också ett hockeyfreak. Så att vi kollar hockey. Men hur kom det att han hamnade här? Var det du som sa kan ta han? Jag har 800 karat. Jag har ja, det var snack om att han skulle få någon billet family liksom. Ja, okej. Och jag bara nej. Jag kommer och bo med mig liksom. Ja. Jag hoppas att han trivs. Men det är extremt kul för att han är ju king liksom. Hey! How's it going? Fine, how are you? Good. So you stay here? Yeah. How is it? It's unbelievable. Is it good? Yeah. He's taking care of you? Yeah, he's been awesome so far, so can't So far so good. Yeah. Okej, men vi brukar ju alltid tävla i något. Vi måste dra snart ju. Ja, vad vill du tävla i? Vad vill du tävla i? Ta något du är bra i. Du kör 4 i rad. 4 i rad? Men det är inte du bra på. Jag är bra på 4 i rad. Är det du känner att du verkligen vill tävla i? 4 i rad? Det står liksom biljardbord. Alltså pingis kommer jag i krossar i och vi kör ju straff liksom. Pingis... Ja, kör pingis då. Okej. Ja, eller pingis. De här kuddarna här. Kuddarna kommer jag också krossa i. Slagskott eller... Alltså jag tänkte, någonting som kunde varit jämnt liksom, tänkte jag 4 i rad. Men vill du få stryk så kan vi... Du vill få stryk? Jo, men jag typ förlorar aldrig. Jag förlorade en gång mot Elias Pettersson i badminton. Men det är en jävla skitsport. Ja, just det, du körde inte ens mot mig sist ju. Hur mår du? Ja, det är skit alltså. Kan vi lägga in så här gubbstön när du börjar så här? Du kör först till 5 eller? Okej. Okay. Är det bara så här eller? Herregud. Eller är det underhandskast så eller? Du får kasta exakt hur du vill. Ska du i hålet eller ska den bara ligga där? Det är en lång film. Men jösses vad dåligt. Brukar det ta så här lång tid? Nej. Miss. Nu är jag igång. Är du igång nu? Ja. Alltså vad är det för jävla sport? Du vill köra till 10. Så här dåligt har det aldrig varit. Nej men. Inte bra nu alltså. Så herregud. Nu börjar du bli stressad. Så är jag. Ska jag ta upp dina? Nej, det är lugnt. Vänta, ska jag hjälpa farbror? Nej, det är helt sjukt alltså. Den där är ju i liksom. Hallå! Så ja, nu är den borta. Nej men vad ska vi köra till 3 då eller? Men kolla, nu är det inte. Okay. Nej, nu kör vi till 5. Tur. Vad har vi för straff då? Jag vet inte vad vi kan köra. Smörsa pingisbollar på ryggen. Ja, det kan jag. Oj. Dunkar ni bara. Ska jag hålla så här eller vill du att jag ska göra? Om du sätter den, då måste jag sätta 4 och 5 sista. Missar den här, då är det bara att börja ta sig. Grattis. Okej. Är du duktig på pingis? Ja, smasha är jag bra på. Är det? Det här är ju så jävla ont. Jag har gjort det förra gången, vet du varför? Jag och Äpplet, eller vad heter den gamla pingislegenden? Vi körde ju någon utmaning också. Och då smashade han mig på ryggen, men det är typ 10 år sedan. Men han måste vara... Nej, jag hade köttsår.
Du hämtar alla bollar där inne. Hämta alla bollar där inne. Jo, kom igen nu. Det är content vi skapar här. Benny, look at this. I got 1 minute. I can hit as many balls as I can. Det här är ju tortyr för fan. Here, take a ball and smash him. Nej, det här är helt sjukt. Next time on Inside NHL with Rasmus Dahlin. Det är sjukt fint. Ja, det är riktigt jävla bra faktiskt. We get a tour of the locker room. Alltså det är ju jävligt häftigt och coolt. Jag ska röka den här. Man får inte ta cannabis när man spelar NHL. But with a twist you'd never expect.